Nu upp! Annars får du ingen mjölk i fredagsgodiset! Fan också! God afton, gott folk och gott och varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tome och nu ska vi faktiskt testa ett spel som heter The Cat Porphyro's Adventure. Alltså äventyret om Porphyro, katten Porphyro. Och jag älskar spel som involverar djur. Jag tycker de är så söta och fina, fina och söta. Så, vi trycker på play. Jag vet inte så mycket om det här spelet förut. Okej, okay, vi måste lyssna. He's an ordinary cat, a couch potato. Oh yeah. And of course, a family favorite. His life was going pretty smoothly until one day. Vad hände? Porphyro, we're going to the country. Mom said we get to spend the whole summer there. Yay! You're coming with us. Yay! Yeah. Så det där är Porphyro. In the blink of an eye, Porphyro's slow, relaxed life was thrown off track. Now he would have to spend the whole summer in the country. Så tydligen, Porphyro, han älskade sitt liv i stan. Han tyckte om livet där, det var ganska chill och lugnt och så vidare. Men nu bestämde sig hans ägare att de skulle ut på landet. Och hur ska det gå? Jag som är en rackarns stadskatt, hur ska jag kunna överleva det? Okej, här är vi då Porphyro och det verkar som att vi är framme nu i den här satta lilla stugan. Vänta, kan jag hoppa över här? Ja, det kan jag. Okej. Som jag sa, jag vet inte. Oh, hejsan herr ko. Vad händer här? Du står i disslar, eller vad heter det? Kan jag hoppa upp på din rygg? Det hade varit förträffligt trevligt. Jag kan inte hoppa upp på din rygg, men jag kan hoppa igenom din mage. Det var lite äckligt faktiskt. Monk. Okej, jag ska låta dig vara, absolut. Jag är bara nyfiken katt, jag fattar ingenting. Jag vill bara ligga och kurra och ha det gött de dagarna. Men jag såg att var en liten... Oh, nej, hur hoppar jag över här nu då? jag kom ju över hit och måste kunna komma tillbaka också. Hjälp, ägaren! Åh, oh, jäklar, jag tar kullerbyttar. Okej. Okay. Who's come to visit? Okay, vem är det där, en elak katt eller? A helpless city thing. Uh-huh. A poor excuse for a cat they brought us. Come on, Prince. Remember how they found you? You were a city cat too. Okay, så det är typ bondkatter. När det är bondkatter som tycker att jag, två utav dem i alla fall tyckte att jag som är stadskatt inte riktigt. De tyckte väl att jag inte passade in här då. Vilket är lite taskigt tycker jag. Okej, okay. Vi testar gå runt bara. Oh, där är de ju. Hallå där, det är jag som är nya katten. Jag ville bara introducera mig själv. Jag heter då Tomu. Nej, Porphyro. Just det. Hi guys, my name is Porphyro. Okej, okay, det var så vi var uttalade. Porphyro. Don't try to butter us up. We don't like the likes of you. Okej! Okay. Ska vi vara elaka mot varandra alltså? Är det det vi ska få första connection här va? Out in the wild. And you even look weak. I don't believe it will be amusing to play with you at all. Ha. Why? I love to play and I'm not weak. Ha. I'll believe it when I see it. See the five fish scattered around the yard. Okay. Go get them all. Uh-huh. Bring them here. Ha. Then we'll talk. Absolute. The fishies are in a different harder reach spots. Some are easy to pick up, but you have to jump for others. So remember that if you jump a few times in a row, you jump farther and higher every next time. Okej, tack för tipset, bruden. Så det är så här, de här två, eller alla tre är bondkatter då. Han där, och hon, och han. Men de här killarna verkar vara lite mot mig eftersom jag är bondkatt. Men tjejen verkar ändå gilla mig lite grann. Det gillar jag. Så, de ville att jag skulle bevisa för dem att jag inte alls är en lat stadskatt bara. Utan att jag även kan fixa mat för mig själv. Och det ska jag faktiskt bevisa nu. Genom att fånga in fisk lite här och där. Så... Där har vi en griseknoa. Tjena gris. Åh, är griseknoan arg eller? Griseknoa! Håll den där borta! Jag ska ta din fisk. Here is the first one. Whee! Okej, där har vi en annan. Den nästa låg. Okej, ät inte mig. Ät inte mig. Eller ja, grisar kanske inte. Fan, så kan vara arg du ser ut. Du ser helt fruktansvärd ut alltså. Okej. Nej, det kanske var elakt sagt. Men du såg väldigt så här. Han såg sliten ut om han är så. Det måste han kunna ta. Den rackar den. Där var alltså nästa fyra. Och det stod, de sa att man hoppar flera gånger i rad, då hoppar man högre sen. Kontrollerna har lite grann att önska. Det är inte jättebra kontroller. Jag gillar konceptet ändå. Spelet är lite roligt. Upp här då, Porphyro. Well, eller Porphyro. You're good. You're good. Han lät nästan lite, han lät lite kär i mig den här sömmen tyckte jag. Du är bra, du är bra. Okej, ni ska få sitta där. Ni ska alldeles strax få er mat. Jag ska bara försöka fånga den först.
Och hej och hopp upp på traktorn. Så, vi har fångat 3 stycken nu. Nästa är här uppe på taket alltså. Wow. Ska vi försöka hoppa dit? Sist jag försökte hoppa så här, då landade jag på en bokhylla och bröt nästan svansen. Så jag vet inte riktigt om jag vågar göra det här. Jag tror inte vi kan hoppa härifrån va? Jag tror vi måste runt på något vis. Vad säger du om vi tar den här vägen? Upp här. Och så tar vi bara fart. Hopp! Jajamän! Så då har vi alltså en kvar. Och den verkar också vara på något tak någonstans. Jag kan inte vänta. Okej, den här pilen visar ju vart de är. Det har inte jag tänkt på. Det är en pil ovanför huvudet här. Porfirio! Lycka till nu, Porfirio. Min dröm är lite grann vart att vara en katt. För de verkar ha det så gött tycker jag. Men det här bevisar tydligen motsatsen. Att även katter har... Vart hamnar jag? Även katter har lite prestationsångest ibland. Att de måste visa sig duktiga inför andra katter och så vidare. Men varför... Varför kommer jag inte upp för? Nej! Porfirio! Sluta med det där! Jag kan inte uttala ditt namn heller. Och det är inte för att jag försöker få något sån här... Att jag försöker ha något... övertag på det eller så. Men det är bara att ditt namn är svårt. Hopp! Så, nu. Hopp, hopp! Nej! Eller är inte det här enda vägen att gå upp? Det måste du ha. Kom igen, Porfirio. Jag tror på dig. Okej. Vi försöker hoppa härifrån då. Kan vi göra det? Hopp! Jolla swag! Kom igen nu! Porfirio! Hoppa! Jag vet inte riktigt hur det här går till, men hoppa upp bara. Okej, vi måste tänka andra banor här. Hur ska vi lösa det här? Alla andra var ju superenkla. Oj, jag vill ha hönapönor också. Okej, kan jag snjama på er eller någonting? Jag verkar inte tro. Vi ska alltså försöka komma upp här. Om hönapönorna, om ni kan vara snälla och ge mig tips på hur jag kan komma upp, så hade jag blivit fantastiskt glad. Okej, nu är det bara att hoppa upp hit då. Bara, men... Ja! Nej! Alltså, du är ju en katt, Porfirio. Du ska ju klara det där. Vad har jag sagt åt dig egentligen? Du måste sköta dig. Wow! Jolla swag! Nej! Ja, ursäkta. Jag skyller... Det är inte alls mitt fel, utan det är 100% Porfirio. För han är faktiskt en stadskatt. Han är inte van med dessa svåra hinder och så vidare. Ja! Bra, Porfirio! Så då borde du kunna springa tillbaka de här bonkatterna och leverera firran till dem. Här får ni firran. Jag vill ändå inte ha den. Jag äter bara räkor. What did I tell you? I told you he's a good cat. Good or not, we'll soon find out. It's a piece of cake to get fish in the yard. Imagine if we take him on a serious adventure and find out he can't run, right? It'll be game over, man. Jävla man låter arg. Hey, city boy. Do you know how to run? Om jag vet hur man springer. Okay. Well, let's see if you can run around the yard fast enough. Okay, you are le freestyler, you are friends. It's a time trail, so you have to speed up if you want to make it in time. Okay. You can't just keep picking up speed forever. Even the strongest cats get tired. So try to run efficiently. All right. Accelerate only on a straight path. You might run into obstacles on the path. Run around them or jump over them. Jag fattar. To the starting line. Låt mig börja nu då. Jag vill börja springa. Okej. Okay. Så. Nu ska jag... Inte nog med att jag har gett någon fisk. Nu vill jag att jag ska bevisa att jag kan springa också. För att jag ska kunna bli en del av deras gäng. Jag som är ny på den här bondgården måste visa att jag, Porfirio, klarar detta. Okej. Okay. Börjar vi här nu eller? Ja, vi ska ditåt. Go. Nej, vart ska vi? Jag vet inte vart jag ska. Okej, dit ska vi. All right. Jag springer inte jättefort. Det kan jag inte säga. Oh, vad är det där för någonting? Kokosnöt. Mjölk. You picked up a jug of milk. Okej. Drink it when you run out of energy. And you'll be able to speed up once again. Okej, vart ser jag min energi? Det måste vara där nere, den där blåa va? Det måste det vara. Är det någon speciell tid jag måste göra? Hur dricker jag mjölken då? Collect and use milk and cream whenever you can. Okej. Okay. Jag trycker på E så använder jag mjölken. Men det här borde vi kunna klara. Jag springer ju snabbt som en råtta. Boom! Det var väl okej? Well, yes. Yes, it seems you can run. Good for you. Jag undrar om du kan springa egentligen. Run much faster. Säkert. Ja, ja. Wow. Well done. If you know how to run, then let's race each other. Come to me when you're ready and we'll go for a run. Run?
kick and jump. Now you just have to put it to good use. Can you do me a favor? The antenna on the roof is broken. And Grandpa can't climb up there because it's too high and there's no ladder. But maybe you can help. After all, you're so agile. I'll wait for you near the well. Come to me when you're ready. Okej, okay, så vi har två stycken uppdrag egentligen här att göra nu. Det ena är, eller uppdrag, vi ska utmana den där riktigt elaka katten. Han ska vi utmana. Oj, jag vill inte utmana dig. Det andra är att den där snälla katten, den där lilla tjejkatten, hon behövde hjälp med en antenn som behöver lagas. Är det här borta det? Där är du! Jajamän, jag vill hjälpa dig. Vi kör på det. Well, will you help me? The antenna is on the roof. Seems so close. But getting there is not easy. Can you tackle this? Ja, jag kan fixa det. Yes. I'm an expert on antennas. I'll go to it right away. Oh no. Okay. Yes, I'm an. Jag är en expert på antenn. Så nu kommer vi fixa det åt dig. Ingen fara, lilla flicka. Vi grejer detta. Absolut. Vänta, antenn. Vart sitter de? Nu kanske jag lovar för mycket. Gris och Noah, har du sett en antenn här omkring eller? Det ska vara en antenn, förmodligen på taket. Men jag vet inte hur jag kommer upp på taket. LOL. Vänta, kan vi gå in här? Nej, det kan vi inte. All right. Så, vi måste tänka att vi ska ta oss upp på the roof. The roof is on fire. Wow, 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 wow. Ja, men det där är nog en bra väg. Det där är nog en vettig väg. Vi ska bara försöka komma upp där. Jag förstår inte det här med att man kan hoppa extra högt. Det är ju skitrykt att jag måste hoppa några gånger innan jag kan hoppa extra högt. Det är superkonstigt. Ah! Jag måste kunna hoppa extra högt direkt tycker jag. Eller typ dubbeltrycka. Upp! Annars får du ingen mjölk i fredagsgodiset! Fan också! Katten, du måste klara av att hoppa högre. Okej, nu gör vi så här. Jag börjar härifrån och hoppar framåt. Hopp, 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 hopp. Ohohoho, jag förstår hur vi ska göra. Det här var antennen. Det är väldigt rostig och ringlig ut. Så, vi grejar den. Let's see. Aha. The wire came off here. Let's give it a twist. Mm-hmm. Excellent. Now the grandpa will be in a good mood. Ah, det fixat. He will give us some fish. By the way, since you're so clever, the fishy Sunshine, she has a job for you. Sunshine? Vem är Sunshine? Det kan inte vara någon av dina två kompisar, tänker jag mig. Hey, ah! Come on out. My hair has come to talk. What do you want, Ebrain? Ebrain? Wow, who would have thought? I'm the best runner in the forest, and they say that you like to race too. So choose your champion, and let's have a race. Wild animals versus pets. That would be fun. We never had races like that before. Well, you talk things out, name your champion, and send them to me. I'll be right here next to this rock. Okej, okay, så det verkar som att den här haren vill utmana något av oss. Han tror att han kan slå vilken katt som helst i löpning. Så det kanske vi får göra. Men det här får faktiskt räcka för det första avsnittet utav detta spel. Ge tummen upp på den här videon och lämna en kommentar i kommentarsfältet om ni vill att jag ska fortsätta med den här spelserien. Eller så trycker ni här uppe om ni vill se en annan video på kanalen. Så ses nästa gång. Det handlar med nu och King Kong!